faktiskt We Are Singers, We Are Slash Artists första camp. Vi gör något helt nytt nu, något som vi aldrig har testat på förut. Och nu är det helt enkelt dags att ha premiär. Har ni haft det kul? Ja! Vilken tur vi har. Jag tycker att jag kan göra så här, för att alla ska se så bra som möjligt. Se att det är vissa premiärer som har satt sig ner. Jag tror om ni vill så får ni jättegärna göra det, så alla ser så bra som möjligt. Det hade varit kanon. På det här campet har vi haft en massa olika saker. Dels gruppövningar, vi delar upp dem i mindre grupper. I de här grupperna så handlar det väldigt mycket om att lära sig att komma överens med varandra. Att man ska komma fram till vilken låt ska vi köra? Ska vi köra den här? Nej, det vill inte jag köra. Men jag vill köra den, den tycker jag är bra. Att tillsammans i gruppen bestämmas för att okej, den här låten. Och sen också bestämma sig för rörelser. Nu ska vi gå på scenen, ska vi ha armar? Ska de sjunga någon stämma? Hur ska vi lösa allt upp helt enkelt? Det är så de övat på det. Sen har de då även övat på danskoreografi med Eion! Eion är vår lilla dansguru här. Så han har lärt ut danser till dem, som ni också kommer att se nu. Och sen har vi även övat att sjunga till ackompanjemang. Att kompa helt enkelt, att sjunga inte till backings, alltså inspelad musik, utan att kompa till live musik, eller sjunga till live musik. Det kommer ni också vara. Ja, precis. Och de som har lett idag det här campet är faktiskt Emma. Och hon är ju ledare i Sundsvall. Yeah. Och är jag ledare här i Härnösand. Och jag heter Petter och jag är också ledare nere i Sundsvall. Och sen har jag också haft Gottfrid här. Och han är ledare här i Sundsvall också. Härnösand. Ja. I Sundsvall. Det är perfekt. Gottfrid har så många sätt att själv gå och bli fel på. Men det som också är ganska coolt, det är faktiskt att hur många av eleverna här är här från Kramfors? Kolla! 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 Hur många är från Härnösand? Det är lite fel. Hur många är från Sundsvall? Och sist men inte minst, hur många är från Stockholm? Finns det aldrig någon som inte är med i We Are Singers? Eller We Are Artists? Ja, just det. Ja, den här. Och där är det. Titta! Den här campsen, ja, den här campsen är inte bara för de som är med i själva We Are Singers och We Are Artists. Det är faktiskt för alla. Alla har möjlighet att kunna vara med i den här campsen. Men, och vi hoppas verkligen att vi kommer att camp i augusti också. Mer info om det kommer sen. Men vi hoppas verkligen att ni tycker det var jätteroligt och att vi ser er där också. Det ska vara jättekul. Ja. Innan vi drar igång bara, jag har ställt en liten kamera där bak. Jag skulle jättegärna vilja, precis, så att den får, så vi får spara det här till... Hej, hej Susanne! Hej, hej! Så kör vi igång helt enkelt. Eller hur? DJ:n tar plats. Ja! Grupperna gör sig redo. Ni vet ju vilken ordning det är, eller hur? Kanon. Då får vi redo där nere med lite musik. Precis. Så först upp på scenen har vi låten Din soldat. Nu kör vi!
friends. I just wanna give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you, so take a chance. No matter where you go, you know you're not. Thank you.
Du har jobbat alla grupper. Då ska vi se. Då är det min tur att sköta lite prat här. Artisteleverna har under helgen fått en lite svårare uppgift av mig. Eller hur? Jag satte en helt ny koreografi idag, som de har fått lärt sig idag på cirkus 40 minuter. Ja. Cirkus 40 minuter. Som vi, jag tror vi redan får visa upp den, eller hur? Vill att jag är med eller vill att jag tittar på? Då gör vi det. Fortställning.
skulle vilja framföra låten Love Yourself. We wanna dance till we can't no more.
Vi kan göra en liten station där nere då, där Emma kommer finnas.